Idag är det onsdagen den 11 juli 2018. Det är varm sommardag, det är väl 24-25 grader i alla fall. Och rakt framför mig så ser ni McDonald's vid E4:an. Viringe heter det här området i Mjölby. Och det är en hel del folk som stannar till här på McDonald's för att äta skräpmat. Eller ja, så här ser det ut i alla fall. Det är ju gott ibland att äta McDonald's, även om det inte är så nyttigt, sägs det. McDonald's i Mjölby. Och jag beställde en Donken Meal. Och då fick man en cheeseburgare, man fick pommes frites, en chokladshake. Där är cheeseburgaren. Tog med lite extra ketchup också. Och alltså shaken till dricka där, ska vi se. Och kolla in hur cheeseburgaren ser ut. Tycker det är prisvärt 49 spänn för en meny faktiskt. Där ska då vara två stycken hamburgare i. Ja, det är två burgare i. Där, då ska vi se hur det här kan smaka då. Mm. Det smakar som en McDonald's hamburgare. Alltså McDonald's i Mjölby längs E4. En varm sommardag.